Tja, det här är, nu är jag på Sandskogens camping här alltså. Vi är på tältlägret här. Vi har tre tält, det är två fyrmannatält och sen så har vi ett tält här. Sex femmannatält är det väl. Vi bor några stycken här, vi ska bo här i resten av veckan. Och så har vi nomaden där borta. Vi kan gå dit. Vi kom hit klockan 12 igår och fick till slut våra platser med tält och nomaden väldigt nära varandra. Vi är väldigt glada för det. Vi har lite grannar mellan så vi har möjlighet att få lära känna dem. Och det kan ni be att vi får ännu mer kontakt med dem. Vi är 14 personer på resan. Och det är väldigt spännande. Idag så ska vi ut och dela ut biblar och lovsjunga på stränderna. Och se vad vi kan göra. Och ikväll så ska vi in i Ystad, in i stan och försöka möta människor där och så här. Och vi sitter och förbereder oss i nomaden. Kan du ta en titt? Christian har gjort ett matschema. Säg hej till publiken. Hej! Våra förebedjare där hemma. Hej! Ja, så är livet på campingen. Det är väldigt lätt att man hamnar i semesterkänslan. Men det kan vi också be att vi inte gör. Vi är på missionsresa och vi vill dela med oss av det Gud har gett oss. Och vi vill be för de här ungdomarna och människorna som är här för att de ska få lära känna Gud. Och så ska få uppleva den heliga andes närhet och närvaro och kraft. Att vi skulle få be för sjuka så att de blir friska och få öppningar i det. Be för det.